Jag ska alltså prata om det som har startat på ämbetet och som vi har valt att kalla den digitala arkeologiska produktionskedjan, heter den först. Idag pratar vi om den digitala arkeologiska processen. Det här var, kärt barn har många namn, men just nu så, och framöver kommer det vara processen. Den som huvudsakligen arbetar med det här heter Marcus Smith. Han är en kollega till mig. Han kunde inte vara här idag. Han är i England för ögonblicket. Så jag ska försöka presentera det som vi har gjort och vad vi planerar för framtiden. Och även ta eventuella frågor. Det som inte jag kan svara på, det vidarebefordrar jag med varm hand till Marcus. Så kommer ni få svar på dem så småningom i alla fall. Nähe. Okej, då tar vi den istället. Det blir bra. Då så. Jo, vad DAP har sin grund i, det är att vi på ämbetet och även flera andra organisationer som arbetar i det arkeologiska systemet har sett att det finns ett antal problem med arkeologisk information och framförallt med informationsflödet överhuvudtaget i det arkeologiska systemet. Om man då försöker lista de här problemen så är det då att det finns idag ingen samlad plats där man når information om arkeologiska utredningar och undersökningar. För de som jag kommer ihåg, Arkeologi i Sverige, så var ju det en publikation där det samlades information. Men det är ju ett gäng år sedan den publikationen lades ner. Och lika viktigt som det är att hitta information om arkeologiska undersökningar där man har hittat någonting, så är lika viktigt det att få tag på information om de platser där man har gjort undersökningar och inte hittade någonting. Nollresultaten. I samhällsplaneringen så är det minst lika viktig information. Det finns inte heller ett gemensamt lager för åtkomst till källdatat. Geografisk information, textinformation, beskrivningar och så vidare. Analysdata, pollenanalys eller vad det nu kan vara för någonting. Och eftersom datat inte arkiveras samlat så finns det en risk att det går förlorat. Jag är arkeolog. Jag var med när man började använda digitala verktyg på grävningar. Och de allra första grävningarna, där är källdatat redan förlorat idag. De, i alla fall från en del av grävningarna. Den finns inte att få tag på digitalt. De fysiska pappersrapporterna från undersökningar och utredningar, de skickas till RAE och arkiveras där. Men digitalt så är de svåra att få tag på. En del arkeologiaktörer lägger ut sina rapporter på sina hemsidor. Men det är ingenting som de har en plikt att göra. Utan det är i sådana fall för att man väljer att göra det. Det här blir ett stort, allt större och större problem. Idag kan man ju lugnt säga att finns en rapport inte digitalt så finns den inte, för det är för svårt och tar för lång tid att leta reda på den. Det finns ett gäng källor till arkeologisk information, men de är inte ihopkopplade. Det går inte att söka tvärs genom information på ett effektivt sätt. Och sist men inte minst, överföringen av arkeologisk data mellan olika aktörer i det arkeologiska systemet är ofta ineffektiv. Data kan vara digitalt född, men så händer det att den ska vidare från en aktör till en annan. Och då skickas den på papper via posten eller som en fax. Sedan digitaliseras den om, och inte bara en gång, många gånger. Det här är ineffektivt. Det finns risker att informationen går förlorad helt och hållet eller att den blir försämrad under gång. Till exempel avgränsningen för en exploatering eller vad det nu handlar om för någonting. Konsekvenserna av alla de här problemen är ganska tydliga. Information som handlar om en och samma sak blir uppsplittrad, den lagras på olika håll och den är inte ihopkopplad. Mycket dubbelarbete och dubbellagring, och ansvaret för de olika delarna i informationshanteringen är oklar. Relationer mellan olika objekt beskrivs inte, eller så finns inga relationer överhuvudtaget. Om man, nu är jag lite inne på det som Peter Kranz pratade om tidigare. En undersökbar soldiers på plats.
informationen om undersökningen, fotorna från undersökningen och analysresultaten. De kan finnas på helt olika sätt. Informationen om undersökningen finns på ett ställe, kanske i FMIS. Fotorna finns på ett annat, den undersökande institutionen. Analysresultaten finns på en tredje ställe. Och det finns ingen koppling mellan de här informationsmängderna. Den hanteras inte alls utifrån några digitala principer. Det är helt enkelt väldigt rörigt. Det är inte meningen att ni ska försöka förstå vad som står där uppe. Mer än att ni ser att det finns en massa röda fläckar som jag ska försöka förklara. Förra året så gjorde då Riksantikvarieämbetet ett arbete i form av ett antal workshops. Det var det som Britta pratade om, de här förstudierna. Vi hade påbörjat i ett annat sammanhang och fortsatte också förra året. Och det var då i de här workshopsen så fanns representanter för länsstyrelserna med och en del arkeologiaktörer. Och vi började kartlägga processerna, följa dem från början till slut. Från det att en exploatör tar kontakt med länsstyrelsen tills dess att fyndfördelning skett och fynden hamnar på ett museum. Vi arbetade också med att följa informationens väg genom systemet. Och vi identifierade ett antal pain points, smärtpunkter. Det är det som är de här röda på den undre bilden. Det är ställen där flödet hackar eller där det digitala flödet helt klipps av. Ni ser, det är inte bara ett ställe, det är ett antal ställen där oftast betyder de här röda fläckarna att information som är digital blir analog och digitaliseras om. Som ni ser så finns det utrymme för förbättring. Milt uttryckt. Utifrån det arbete som vi då gjorde förra året och utifrån arbete som har gjorts i andra sammanhang och av andra organisationer så finns det ett antal förslag till lösningar eller dellösningar. Det behövs ett händelseregister, en plats där information om allt som händer en fornlämning är åtkomlig. Det här kan se ut på olika sätt, det vet vi ännu inte idag. Det skulle kunna vara en samlad plats. Det skulle också vara kunna vara en funktion så att man kommer åt information som i sig ligger på ett antal olika ställen. Ingen aning om hur det kommer att bli, det får vi se. Det finns olika vägar att gå. Vi behöver ett register, ett digitalt arkiv för aborter, en del av ett digitalt ATA. Här finns redan en början gjord i form av det som heter Samla. Det är en plats där man kan ladda upp rapporter. Och jag såg att Marika från där, i grön tröja, sitter hon. Samla har precis driftsats av Riksantikvarieämbetet. Och vi har börjat sprida information om det. Och är det någon som undrar mer om vad Samla är och hur det fungerar så kan man fråga Marika. Vi behöver ett digitalt arkiv för källdata, fältdokumentationen som skapas vid utgrävningar och undersökningar. Och vi behöver standard för överföring av data. Vi behöver ett digitalt flöde utan analoga mellansteg. Ingenting av det här är några större överraskningar. Och vad gäller en del av det så finns det redan en del gjort. Men det behövs mer jobb och det måste drivas på. Så vi har börjat skapa ett program för arbetet med DAP med långsiktiga mål. Inom arkeologisystemet och inom KML-processerna så måste vi göra oss av med alla pappersblanketter. Målet är att all information ska digitaliseras och att det ska överföras på ett digitalt sätt. Vi behöver det här digitala arkivet som tar emot och bevarar fältdata långsiktigt. Informationen måste vara tillgänglig för alla. Det gäller alltså inte bara rapporten utan källdata från fält, GIS-data och alla data som skapas. Sen kommer det här ordet semantisk igen. Informationen måste vara hoplänkad. Det räcker inte med kopplingar mellan de olika informationsobjekten. Man måste också förstå vad kopplingen består av i. Precis det som Peter pratade om för en stund sedan. Hur de olika källdata hänger ihop.
Vi behöver också ha datan som är så licensierad, så öppet som det bara går. Den ska vara öppen licensierad, det ska vara återanvändningsbart och det ska vara fritt tillgängligt. Och så behövs det ett register över händelser. Det som händer en fornlämning, så att lämningarna har en biografi, om man så vill. Vad gäller infrastruktur då, för att stödja de här långsiktiga målen, så är faktiskt ganska mycket redan på plats. Alla de sakerna som är gröna på den här bilden, jag hoppas ni kan läsa åtminstone en del av det, de finns redan i någon form. Kanske i någon, inte i den mest optimala formen och på det sätt som vi skulle vilja ha i framtiden, men på något vis i alla fall. FMIS finns, KSAM sök, skördar information från olika museer bland annat. Vi är en bra bit på väg. Och sen finns det några blåa saker, händelseregister, beslutsregister och fältdokumentation. Och det krävs också mer av digitalisering och hopkoppling. Men vi är faktiskt, vi startar inte från scratch. Kan kännas som lite trösterikt, i alla fall för mig. Vad gör vi nu då? Förra året var mycket förstudier. Det är en hel del förarbete kvar. På ämbetet så kommer vi i år genomföra en processkartläggning med i detalj, en systemkartläggning, hur det ser ut idag. Och även begreppsmodellering. Lite också av det som Peter pratade om. Menar vi samma sak när vi säger fornlämningar eller alla andra relevanta begrepp? Det gör vi förmodligen inte. Vi måste ta fram en gemensam ontologi, en vokabulär. Auktoriteter. En gemensam modell som kan hantera de olika datamängderna. När man tittar på vad som finns i omvärlden så ser vi att det finns många standarder. Det finns också en hel del organisationer som har samma eller liknande problem och som jobbar med dem. Det finns många organisationer som redan är igång och jobbar. Vi behöver inte uppfinna hjulet igen. Vi planerar också en labb där vi ska testa hur man kan knyta ihop olika datasätt som tillsammans beskriver ett objekt. Vi kan inte göra allting på en gång. Vi måste arbeta med delar och dellösningar och vi måste göra det tillsammans. Vi är beroende av varandra. Så ambitionen är också att skapa en eller flera samarbetsplattformar och gemensamma projekt med flera av de aktörer som jobbar i det arkeologiska systemet. Om ni vill veta mer om DAPS så kan ni gå in på ämbetets hemsida. Det är en fruktansvärt lång länk, men man kan faktiskt leta sig fram dit. Där finns det en del information om DAP redan idag och det kommer att komma mer information allt eftersom vi fortsätter jobba.